Ja, vad ska vi säga? Det är ett, eh, rullar lite lutar och liksom. Och eh, ja, är det någon som har missat att det är lite dramatik på G i omvärlden och att den håller på att rulla in i Sverige? Eh, jag är väl lite grann inne på att vi, jag tror vi har påmint om det, något, eller påpekat det kanske vid något enstaka tillfälle i några år. Sådär eller så. Och det blir mycket riktigt så. Och ja, är det någon som tror att det Demokratiska Partiet i USA kommer att må särskilt bra under de kommande veckorna? Och ja, det finns som sagt en hel massa saker att prata om idag. Det kan vi väl säga. Och det är väl då den 6 november. 2020. 20 och minsann då jävlar. Då är det dags. Nu är det dags för fredagsmyset. Ja, och eh, jag tror vi börjar i USA. Det här amerikanska valet är ju som sagt någonting som tycks spela en oerhörd roll för den svenska politiken. Och vad kan det möjligen bero på? Skulle det kunna bero på att det sitter ihop? på något vis. Det skulle du kunna göra. Och eh, en av de grejerna som är då så att säga, central i sammanhanget det är ju den djupa staten som inte finns i det här landet fortfarande men som är på väg att exponeras big time i USA i och med det här valet. Det här valet är planlagt sedan länge från båda sidor kan man säga. Den ena sidan har en högre strategisk kompetens och mer resurser som till en följd av att man har suttit vid makten under de här förvarande fyra åren. Den här explosiva situationen kommer att leda till en konstitutionell kris, tror man då, på många håll och det kommer det att göra, helt säkert. Men det kommer att bli bra. Den här konstitutionella krisen, den grundar ju grundar sig på att det här systemet vi har haft är helt jävla värdelöst och är absolut ingenting som ska försvaras. Den svenska rollen i det här den är glasklar. Helt glasklar och det kommer ingen missa i, i vad som nu kommer. Det är helt säkert också. Och eh, naturligtvis, för att säga så här, syn för sägen då, eller vad vi ska kalla för, så är stridsingsten då, jag som kommer nu, kommer han vara mer känd som brunögat. Han, ja, han verkligen drar en lans nu för att det är ju väldigt, väldigt farligt det här med Donald Trump. Mm. Det är ju faktiskt, om han vinner alltså, då är han, oro, då är eller brunögat då, då är han orolig för demokratin i USA. Det här med valfuskande, Demokrater, som med hjälp av underrättelsetjänsterna har försökt att underminera presidentskapet. Det är han inte ett dugg orolig för. Det är ingen demokratifråga i herr Reinfeldts repertoar, helt enkelt. Tänka sig så det kan bli. Han verkar lite snett på bollen, skulle man kunna säga. Han är helt enkelt på fel sidomstaketet. staketet. Eller fel sidomverkligheten, verkligheten skulle du väl kunna säga oh, Hur var det. Snälla så här. Och eh, ja, innan vi går vidare, först som sist, tack för alla era gåvor och era fina stöd på Swish och Patreon. Tack för att ni gör Youtube-kanalen till vad den är genom att eh, dela klippen där och be era vänner prenumerera på kanalen. Och eh, tack för att ni följer karlnorberg.se. Det gör ni för jävla bra och så att säga, ni är den överlägsna internetpubliken på den här planeten när det gäller förståelse. Helt säkert. Och eh, en och annan, ja, häxan Skurtant håller jag på att säga med surkärring, dyker ju upp och tycker till att det är ju för jävla som vi håller på. Ja, men vi får ju faktiskt rätt hela tiden. Så jag vet inte om man ska gnälla så mycket. Ibland är det kanske, eller sagt, det vore mer klädsamt nu för många att helt enkelt bara hålla käften. Det börjar bli riktigt pinsamt alltså. Men, som sagt, det finns en poäng med de här chattarna, ankorna, Det är ju så att det, det här är ett pedagogiskt, pedagogiskt exempel på varför dras det så ut så mycket på tiden i det här? Jo, man är naturligtvis från Donald Trumps sida alltså ganska så klar på vad, hur, hur situationen ser ut. Och man har natur, naturligtvis vidtagit mått och steg i det här för att så att säga genom de olika sekvenserna i utvecklingsförloppen, så att säga nå specifika opinionsbildningseffekter, alltså publiken ska förstå vad det som händer hela tiden. Och då måste man så att säga, dra ut på det här, för det går inte bara i ett drag. Då kommer inte folk hänga med alls. För vad som hände och här kan vi konstatera då att det gör man mästerligt helt enkelt. Det är inte så många nu som inte har förstått att det är något lurt med de här valen. Och det här har man ju så att säga krattar man ner sen för länge. Redan i september så satt ju Vardo eller justitieminister bara i olika CNN-studier med Wolf Blitzer till exempel då förklarade det här är alltså helt rättsosäkert alltså med den här typen av val med poströstning och så vidare. Och det har man alltså från Donald Trumps sida varit medveten om under väldigt lång tid och man har således vidtagit mått och steg för att förhindra möjligt fusk med poströsterna såklart. Dum vore man ju annars. Det är ju liksom ett tjänsteåliggande att se till att det inte kan förekomma. Och Man skulle ju kunna säga så här, det borde ju finnas ja, underrättelsetjänstinstanser som skulle agera på saken också, som till exempel Department of Homeland Security, borde ju tidigare ha gjort någonting i saken. Samtidigt är det så här nu att det gäller alltså att inte väcka den björn som sover och så att tala om att man är medveten om de här hyssen som har pågått i evinnerlig tid. Och de här hyssen har naturligtvis också pågått på andra håll. Det här gäller ju inte bara USA. Utan det finns ju som alla vet då en, så att säga, en psykosocial ja, liten yta. I, på, i, på jordens yta då, eller på jorden som ja, har så att säga institution, institutionaliserad korruption som sitt stora kännetecken. Och man kan tänka sig så här, om det är så här illa i USA så kanske det inte är fullt lika märkligt varför de här de strulen med poströsterna dyker upp här. Det, det är ju faktiskt så. Och De här röstlängderna då är ju av vital ja, signifikans i det här. och Där är det ju så att då kan vi gå tillbaka till historien. Om vi säger så här 1930 då på 30-talet till exempel. börjar ju Gunnar och Alvas de här psykosociala ingenjörskonsterna breda ut sig då. och Man kan väl säga så här, om man hade räknat ut att varje sinnessjukhus, som vi ska kalla dem för det, då, hade en, ett, en egen kyrkoförsamling. Av den anledningen att man skulle ha de här på, som var inlåsta här, kyrkobokförda på platsen. Det, hade man naturligtvis, det var ur ett registerperspektiv, det var ju ingen som hade insyn i det där naturligtvis. Det kunde komma till att försvinna folk lite hur som helst. Och sen grävdes de där ner lite hur som helst överallt, där då, i nejderna. Och det är det vi har sett exempel på. De här längderna då, eller röstlängderna i USA visar sig ju innehålla döda människor till exempel. Och det är till och med så fantastiskt att det har avgivits fler röster än vad det finns röstberättigade. Det är ju sådär lite lagom snyggt. Och sen kommer då den här så att säga, detaljen med att man har försett då de här röstsedlarna med olika så att säga, individuella kännetecken. Då, som gör att man kan så att säga, garantera autenticiteten för röstsedeln i fråga. Och att Hillary Clinton nu ställer upp på att, så att, säga, att man ska då genomföra omräkning, det säger väl kanske hur långt det här har gått. Det är ju inte så att hon inte fattar vad som finns i andra vågskålen. Så är det ju, helt säkert. Men det här är alltså ingenting som hon tror på längre i alla fall och det finns ingen anledning att gå under med den delen. Hon tänker försvara sig själv, helt säkert. Men det här tåget tänker hon inte vara med på och det demokratiska partiet då är ju då vad det är. Helt enkelt är det här och ingenting annat. Och det kommer bli ett jävla liv i USA. Det är... Helt säkert faktiskt. Men vi får hoppas att det går att, ha, att hålla situationen under rimligt ordnade former i alla fall. Och det är väl det som krävs då för att det här inte ska bli ohanterligt. Och därför måste då så att säga, den allmänna opinionen följa utvecklingen ganska så tajt. Det får inte bli de här stora glappen emellan där frustrationen kan få så att säga, fritt spelrum. Eller fri mylla då och växa i, det går inte. Det här måste hållas på det. En annan klar poäng det är att alla demokrater är ju inte liksom helt dumma i huvudet. Det finns ju många, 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 många människor som faktiskt med all rimlighet är bra människor där. Och de är ju naturligtvis inte beredda att ställa upp på den här typen av rackartyg. Det är ju inte tanken. De tycker det här är helt förkastligt, moraliskt förkastligt. Och i, man, man kan ju säga så här, ja men varför ska någon överhuvudtaget vända sig mot Det är uppenbart att den här risken har förelegat, det har man ju så att säga signalerat under lång tid. Ja. Och då är det väl så att säga att man gör det här valet så rättsligt säkert som möjligt. Det borde ju vara någonting som ligger i allas intresse. Och om man nu är orolig då, som man anför då, att, för att republikanska supportrar då ska ställa till inbördeskrig om Donald Trump förlorar. Då måste man ju vara ännu mera angelägen att verkligen se till att man har på fötterna i det här. För det är ju knappast så att någon kan så att säga, garantera att det inte har förekommit någonting. Så, då, så är det ju. Helt, helt Det kan ingen göra alltså. Så, och därför så måste man ju naturligtvis, det verkar ju jättekonstigt att man inte ens är intresserad av det där. Redan där vet man ju då att det här är ju inte riktigt som det borde vara helt enkelt. Och ja, det är väl också så att medierna har en gigantisk roll i det här, som vi kommer tillbaka till också. Och ja, det är ju så att det här representanthuset har ju inte blivit en succé som Demokraterna hade önskat sig och senaten blev det ju inte alls och högsta domstolen är ju vad den är numera. Och dessutom har man alltså flaggat för att en viss advokat kan få fingrarna på FBI. Och då kan man ju säga så här, då är ju inte så många hemliga handlingar särskilt hemliga längre. Om man så önskar från Donald Trumps sida. Det är trots allt en stund kvar till januari. Det ska man tänka på också. Så att man inte hugger nu direkt från Trumps sida, det är alltså för att det allmänna opinionsläget gör gällande att det måste ske lite mer folkbildning, om jag uttrycker det som så, för att det här inte ska kunna destabiliseras. Om det är så att det går att belägga det här röstfusket i en rättslig instans nu, Ja, som till exempel att de här valsedlarna faktiskt inte är giltiga. Vilket då Steve Bannon sitter och framhåller återkommande nu. Ja, då är det ju svårt då att börja med de här uppviglarfasonerna. Det kommer ju inte att gå hem. Men det kommer ju inte demokrater att acceptera, att det springer fram en massa, runt en massa antifor och, och BLM-gubbar och stökar till det och vandaliserar. Det kommer inte att gå hem. Det går bort istället. Och... Eh, Naturligtvis är ju då representanthuset också, eller kongressen, då det är ju genomsyrat av korruption, givetvis. Och eh, en variant i det här som vi har flaggat för länge, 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 det är ju den här med explosionsklausulen, det vill säga man, de har inte lika, så att säga, hård anställningstrygghet då. Och eh, det kommer att bli en hel del korruption uppdagad i de sammanhangen, det kommer bli en hel del demokrater från den djupa staten och för all del även ett antal republikaner. För det är liksom så att säga egennytta, egennytta och de som så att säga har sålt sin själ. De kommer att få bära ansvar för det också. Det är också helt säkert i en bra mycket större utsträckning än tidigare i alla fall. Det kan vi vara helt lugna för. Och eh, det är väl någonstans lite symptomatiskt med Lindsey Graham. För vad det här är för någonting. Och eh, han har ju en gång varit vad vi har betraktat som en rätt obehaglig figur alltså. Och eh, som sagt, jag tagit det förut. När han körde över Joseph Danford då som var John Chief of Staffs. Alltså, Generalstabschef då på svenska i USA. Och eh, Joseph Danford är fyrstjärnig general och det är ju liksom en snubbe som har varit med lite grann och han är ju så att säga, van att tåla lite blåsigt väder så där. Men han har tårarna i ögonen när Graham är färdig med honom i det här senatsförhöret. Och på den tiden tyckte vi att det är nog inte så där satans roligt att ha honom på fel sida. Som tur är, och det kan man säga så här, tur är när omständigheter kommer till eller förberedelse. Så, <laughs> Så bytte liksom Lindsey Graham sida i det här. Det var ju tur. Det var ju förberett alltså. Så det är det ju. Och sen har ju han så att säga varit en ganska så trägen vapendragare för Donald Trumps sak. Ibland har han naturligtvis, så att säga, i någon mån flaggat för att stödja de här neokonservativa grejerna som gynnar den djupa staten. Och... Eh, det måste gå till så för spelets gång. då så att säga det måste, Man måste hela tiden släpa med sig den breda massan också. Så är det. Och det har han gjort med stor förtjänst, måste vi säga. Och nu är senaten säkrad. Och det innebär ju någonstans också att en eventuell president Joe Biden är kraftigt beskuren. Och sen om vi då lägger till då med den här Sidney Powell, då Michael Flynts advokat, så kan vi konstatera då att ja, han är grovt beskuren skulle man väl kunna säga. Då, då. Och som jag sagt tidigare, hans förehavande med Hunter Biden gör ju att FBI inte exakt behöver be om ursäkt för att de håller dem under uppsikt. Så är det också i det här. Och eh, en rätt så egennyttig människa tycker jag Tyvärr att Kamala Harris verkar vara, hon fyller ju inte någon sådär rätt, eller jättestor roll på den här scenen just nu, den här teatern, där det spelar ut sig allting. Och det kanske är så att eh, det finns anledning till det. Helt enkelt. Det är ju inte, förmodligen inte så jävla roligt att sitta i den här situationen just nu. Det är ju inte så att de högst upp inte vet vad som har föregått eller förevarit. Det, det är helt säkert att de vet. och Ja, som sagt. Ja, tvivelaktigt nöje skulle vi säga här i alla fall. Och eh, det är <fusk> valfusk på en rad olika sätt. alltså Det är döda som har röstat, det är för många som har röstat, det är falska röstlängder. Ja, och så vidare. Det är falska röstsedlar. Och så vidare, och så vidare. Det är en rad olika. Man har naturligtvis använt de metoder som har stått till buds i det här. För det här är ju så att säga, en avgörande position i utvecklingen just nu. Det här blir ju så att säga, en vattendelare av rang, helt enkelt. Och varför det drar ut på tiden är alltså så att människor måste hinna hänga med förståelsemässigt i vad som händer. och eh, Det är ju många som har påtalat det här under lång tid nu att eh, det här är liksom inget bra system och eh, för vårt svenska vidkommande så är det ju liksom så att vi sitter ju inte lite på ytterkant i det här utan vi sitter ju ganska så hårt i det här. och Man kan väl göra lite sådana här analogier kring det här också. Man kan ju konstatera att när Department of Homeland Security anser att Twitter är en nationell säkerhetsfråga när man väljer att censurera politiker. Då kan man ju säga så här, det finns andra nationella säkerhetsfrågor också. Och vad, vad Department of Homeland Security egentligen säger är ju det att vi, man kan liksom inte acceptera att det är på det viset. Det är ju det, alltså, det en anmaning till förändrat beteende. Och Om man då spinner vidare på det lite grann, då kan man ju säga att det här det finns ju en telekominfrastruktur som allt det här rör sig i. Liksom. Sådär. Och, men men nu, om nu den här nationella säkerhetsfrågan när det gäller telekominfrastrukturen har lett till då att man har från amerikansk sida och, och justitiedepartementet skaffat sig insyn i vad den här telekominfrastrukturoperatören håller på med. då. Ja, då kan man väl kanske tänka sig att det är väl det minsta som kan hända Twitter i alla fall. Om de beter sig så och är så sett ett nationellt säkerhetsproblem. Det skulle man väl kunna säga så här. Och är det så att justitiedepartementet kommer in och ska hålla uppsyn över Twitter och deras förehavanden, då kan man vara helt säker på att då är NSA där inne också. För att göra den kontrollen åt justitiedepartementet. Ja, och då är algoritmsagorna bara så långa helt enkelt. Det får vi nog se som tämligen givet. Att det är den utvecklingen som vi kommer se. Åtminstone alltså. Så mycket. Och man ska väl inte bli förvånad om det blir ettor mycket värre helt enkelt. Det, det, kan ju liksom, det kan vi lämna osagt. Men det, det kan ju bli hur allt ifrån rena förstatligen och expropriation. Och sådana här grejer. Till att man också ägnar sig att hålla uppsyn över dem. Att de verkligen inte håller på som de har gjort. Och så vidare. Det är som sagt, hela den demokratiska processen i USA står på spel och det är ju så att säga föredömet för västerländsk demokrati. Och eh, vad vi befinner oss i det här landet med avseende på det, det, ja, det vet svenskar i en jättemycket större utsträckning per minut, helt enkelt. Nu är det många som tycker att det här är nog fan lite tokigt ändå alltså. Det här är inte snyggt. Och eh, det blev lite tokigt då. Han började ju bra, Donald Trump, och sen krympte då ledningen undan. Och eh, det finns ett eh, system för det här, naturligtvis ett telekombaserat system såklart som heter Hammer då som CIA har tillgång till då och CIA är ju en otroligt svårhanterlig klump. FBI är något lättare i så mått, Det är trots allt i grunden en inrikesfråga. Men CIA är ju någonting som finns etablerat över hela jordklotet. Och det är väl väldigt få människor egentligen som har någon större kontroll på hur omfattande verksamheten egentligen är. Och det blir inte mycket bättre av att verksamheten finansieras på det sätt som den finansieras genom då narkotikahandel och vapenhandel och så vidare och så vidare och så vidare och, så vidare och massa sådana här grejer. Det är en stygelse, rakt av. Det är det. Och Det skapas som ett verktyg för de gamla imperialistintressena som fortfarande verkar så att säga, i grund och botten i de här sammanhangen. Och eh, Det här måste saneras och vi återkommer där till den här så att säga, grundläggande frågan som vi har ställt en miljon gånger också. Då, är att, men, vilken nytta har egentligen ett samhälle av sådana här verksamheter som interfererar i politiska val. Det är ingen jävel som inte fattar att CIA lägger sig i politiska kupper i andra länder. Men det, av någon jävla anledning så har det blivit så liksom att det vet alla. Det går bara sitt sitta och nämna operation Ajax och så vidare och sådana här grejer. Och, och Sådana här regimskifteshistorierna. Och, och det är som det är CIAs vattenstämpel på precis allting, alltså hela tiden. Och det är ingen sådär förborgad hemlighet på det sättet. Men, när det kommer till den inhemska delen. På något vis så har ja, folk... Det, det där var ju där borta. Det, och det är visserligen samma gubbar det här. Alltså, så det... Så är det ju. Men de skulle ju aldrig göra så här hemma ändå. Då alltså, skulle ju någon ha sagt något. Jo, precis, så är det ju. <laughs> ja, men det, det, det är inte som jättekonstigt. Alltså, man kan se det här över, alltså, över precis hela planeten. Så, ja. Och in på banan på de här ställen där de har gjort de här kupperna. Då, då. In kommer som vanligt samma gamla företagsintressen inseglande bara. liksom. Med fulla segel och bara ja, då kör vi grabbar. Ja. Och sen är cirkusen i full gång. Och så här har det ju varit under här förra århundradet. Det har ju liksom inte varit på något, man försökte ju några storskaliga grejer där i början, gick sådär alltså. Ja, det blev lite ohanterligt, man måste etableras mer småskaligt och regionalt. De här grejerna, Så det gick inte så att, säga, att köra så stora punkter på en gång. Som man försökte med andra världskriget till exempel. Och eh, ja... Det är klart att, eh, behöver vi det där eller behöver vi det där inte? Det svaret måste vara att en komma fram till själv. Och jag hoppas och jag tror, eller för att säga att jag vet, att folk som följer den här kanalen till exempel, och nu är det inte så jävla många andra kanaler som pratar i termer av de här begreppen, utan jag vet att det här kommer att bli jättebra. Det är helt säkert. Det är inte så att Steve Bannon som strateg betraktat är så dålig att han inte så att säga, han vet vad han ska någonstans och han vet vilka effekter som blir av vilka åtgärder. Han vet vilka problem som föreligger längs vägen. Men det går liksom inte att ta allting på en gång utan det måste tas stegvis. och Man kan säga så här, antingen så har man vidtagit mått och steg i tid för det här valet och förberett sig för att kunna här, eliminera de motverkande krafter som ja, verkar på en rätt, utifrån en rättsligt rätt tvivelaktig grund. Då. Antingen de har man förberett det ordentligt och så här, vidtagit mått och steg i det här. Eller också har man ju inte gjort det. Utan man sitter bara och gissar och skriker och ljuger och så och krånglar och trodde egentligen att systemet var jättebra. Ja, det är bara det ena eller det andra, så, i, den, i så mått och, och Det är faktiskt inte skitsvårt att räkna ut vilket det bara kan vara. Det är ju liksom inte jätte... Alltså, Stig Bannon, han förstår att den djupa staten finns i Kina. Han förstår att den djupa staten har infiltrerat Kinas kommunistiska parti, som vi har gått in, eller, tagit upp i många gånger som helst. Och det är jättesäkert att han gör det, faktiskt. Men det går ju liksom inte att uttrycka riktigt på det sättet i ett opinionsbildningsklimat som inte är moget för att, så att säga, ta till sig, eller ta emot och ta till sig den informationen. Det måste man så att säga hålla an på tills ja, klimatet är moget för att utveckla här. Då då. Det är så det måste gå och det är en, man får bedöma risken som ytterligare lite liten för att inte någon enda jävel skulle kunna räkna ut det här som jag rabblar upp här nu. I Vita huset eller i Trump-administrationen Det kan ni ju bara glömma. liksom. Det är klart de kan. Och eh, det är väl, så att säga, ganska så givet att eh, när Joe Biden börjar mana de egna leden till att vi ska inte hålla på med våld och sådana här grejer. Att han också anar vad som ligger i farans riktning. Det är klart han gör det, givetvis. Men som sagt, det är svårt att se att Joe Biden inte har funnits med i ekvationen för andra sidan under lång tid, precis som han Biden. Det är ju som sagt ett skolboksexempel, den här datorn, på vad en underrättelsetjänst vill ha för att skaffa sig hävstång eller utpressningsmoment på politiker. Det är ju så också. Och att då i kombination med att Kamala Harris inte syns alls på scenen. Ja, det är vad det är, kort sagt. Och det kommer att bli bra. Det kommer att gå som det ska. Och den här turbulensen som kommer nu, det är alltså frågan om att kultivera opinionsbildningsklimatet till att bli mottagligt för den verklighet som gäller. Det är vad det handlar om. Så. Och eh, Det är klart att eh, det fuskas och man får inte vara med med de här valräknarna och så vidare, eller rösträknarna. Och Det är naturligtvis någonting som folk skriker över. Men då får man se det ur perspektivet av att det här är ju inte, så att säga, en enskild företeelse när det gäller det här valfusket. Det är det ju inte, utan det är som sagt det är flera olika delar i det där. Och man, som sagt, man har ju givetvis tagit de möjligheter som finns. Man förstår ju också någonstans att, jag menar, skulle då, ja, så säga, den djupa staten tappa underrättelsetjänsterna, ja, då är det ju ingen djupstat längre, kort sagt. Då är det, det är slut, helt enkelt. Det är ju så. Det. Och Det är en sån sak som därför är helt central att komma åt. För Donald Trump och Vladimir Putin och Recep Tayyip Erdogan och Xi Jinping och så vidare. Utan den kontrollen så går det inte att göra någonting. Den måste man komma åt. Och eh, Det skränas ju naturligtvis om här i Sverige och på andra håll att det här är ju demokratiska organ. Som är till för befolkningens bästa. Men alltså nu kan väl ingen egentligen säga så här att CIA förefaller vara till för folkets bästa. Inte ens det amerikanska folket alltså. Det tror ju var uppenbart. Ja. Och, och för vårt vidkommande har vi inget samarbete med amerikanska underrättelsetjänster. Jo, det tror vi visst att vi har. Faktiskt. Ja. Men de beter sig ganska dåligt på ganska stora delar av jordens yta, det är uppenbart. Men vi samarbetar med dem men vi har ingenting med saken att göra. De är oberoende av varandra. Visserligen så kontrollerar ett svenskt företag telekominfrastrukturen för alla andra, men det har fortfarande ingenting med någonting att göra. Visserligen säger den amerikanska säkerhetsrådgivaren Robert O'Brien att eh, Ericsson är ett nationellt säkerhetsintresse med vad det kan innebära och så vidare. Men det spelar fortfarande ingen roll. Vi har ingenting med någonting att göra. What so ever. Och eh, det är väl lite tråkigt sådär att det inte går att få folk att hänga med fortfarande. Men, men någonstans är det också så här det är som det är och vi har att göra vad vi måste göra, som vi har sagt hela tiden. Bara om individen kan utvecklas kan samhället utvecklas. Det går ju liksom inte att ha folk som inte begriper någonting om någonting och sen ska vi tro att det ska bli ett bättre samhälle. All sån fördummande verksamhet som uppmuntras från samhällets sida är naturligtvis av ondo för befolkningen och landet som sådant. Det här är inte skitsvårt. Det är helt uppenbart enkelt. Och alla borde kunna ta till sig det här. Faktiskt. Och alla kan det. Om man bara vill. Så är det. Det är viljan det kommer an på. Och eh, det är väl... Eh, ja, vad ska man säga? Är det komiskt? Eller vad, är, vad det är? De här medierna då, de gapar ju. Naturligtvis, och nu är Biden president och Trump är otillräknelig och, och så vidare. Och så vidare och det som vi sa tidigare, inte ens om Joe Biden blir president så kommer det egentligen spela någon roll i det här. Med den övriga politiska kontroll som republikanerna utövar. Och så att säga, som parti betraktat motverkar den djupa staten. Det är tillräckligt många i den strukturen som förstår vad det här är för någonting. Sen finns det naturligtvis ett antal som förstår det också och som verkar åt andra hållet för den djupa statens räkning bland republikanerna. Det ska man naturligtvis inte, men därför, det ser man också på den här så att säga, inbördeskonflikten. Man, ja, alla senatorer blir inte stödda av Donald Trump till exempel och så vidare och så vidare. Och de här medierna är ju vad de är, de är ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedier och det tror jag vi har sagt flera gånger än vad någon kommer ihåg, tror jag. Och eh, det är... Om det är 253 nu eller vad det är på Biden, whatever. Och eh, det här kommer dra ut på tiden och det är som sagt av den anledningen att befolkningen ska hinna acklimatisera sig intellektuellt förståelsemässigt i den nya verklighet som dyker upp här nu. Och ja, som sagt, och varför, har man, varför föreligger då en massa diskussioner och uppgifter om att man har gjort den här historien med ja, de här röstsedlarna då och eh, vattenstämplat dem. Det är ju naturligtvis så att en, det är en teknisk bevisning. Den ger ju inte så mycket utrymme för skönsmässiga tolkningar. Och är det så att det finns hur många sådana här äh, valsedlar som helst eller en jättestor mängd som inte har den här vattenstämpeln. och andra sidan kan man ju säga så här att de, det är ju en otroligt stor operation och kräver ju alltså en hel del planering för att genomföra utan att den läcker. Faktiskt. Men naturligtvis, hatten av och beundran om de har lyckats med det. Alltså Det är klart att det är tjusigt gjort. Då är det ju inte så mycket kvar att prata om, helt enkelt. Och om båda parter finns med vid omräkningen, ja, då är ju situationen som den är. Och ingen kan så att säga klaga. Vinner Joe Biden i den situationen, ja, då är det bara att slå ihop klackarna och rätta in sig i ledet för Donald Trump, helt enkelt. Och ingenting annat. Och det är ingenting att gnälla över om det är så. Då har amerikanska folket gjort sitt val och då är det så. Man skulle ju kunna tänka sig att det blev som vi skrev här för leden Att då får vi väl hoppas då att inte demokraterna begår en massa valfusk, skrev ju vi här för några veckor sedan. Och ja, det förefaller ju faktiskt vara på det viset att det har de visst gjort i alla fall. då. då. Och eh, Rudi Giuliani, han är naturligtvis en, ja, lite streetsmart lirare sådär. Och ja, han vet ju vad, så att säga, en del lik finns begravda. Det har ju han med sig i ryggmärgen. Och eh, han har ju varit lite maffiajägare jägare kan man väl säga lite lätt. Och, känner ju till en massa saker bakomliggande. Han har även varit borgmästare under 9-11 för New York. Och det är väl lätt att tänka sig att det var väl inte läge att försöka ge sig på den här strukturen i det läget. Ur perspektivet av att man är borgmästare i New York. Det gällde nog snarare att ta det här ur ett längre och mer strategiskt perspektiv, att samla på sig uppgifter, planera för olika utvecklingsförlopp och omfall. För att man så att säga ska nå då, ja, lokal överlägsenhet i tid och rum när det gäller opinionsbildningen. Då. Och eh, det får man ju ändå förstå att det här är liksom inte små saker, det går liksom, inte gå och gnälla. Och springa rakt på, det, det blir ju inget bra. Liksom då kommer man då till någon rättegång där och där hittar man då en hel skock med folk så här som... Det är ju fel folk. De där borde inte sitta där. Ja, om man ens hinner upptäcka det då. Det, är ju liksom, det här har etablerats under lång tid och de har liksom inte ägnat sig åt att främst släppa till luckor för att det här ska rasa. Det är en bra grej att komma ihåg. Så man måste ju liksom lokalisera problemet, veta hur man ska åtgärda det innan man adresserar det. det. Det är en bra grej alltså. Och så därför kan det se lite konstigt ut till och från också. Som med Lindsey Graham till exempel. Eller Ruder Gilliam Så är det ju. Och de här, vad ska man säga, han är ju rätt pretentiös i sina de här anmärkningarna på när det gäller hur man har betett sig i olika sammanhang och ur olika perspektiv från demokraternas sida. Och eh, ja, antingen har han ju på fötterna, helt enkelt, och vet vad han snackar om i det här. Eller också så ljuger han också bara och sitter och snackar massa skit, helt enkelt. Och ja, det är väl som det är. Och jag är ganska så säker på att han är ändå så gammal att han, han ändå med, med, på goda grunder förmodligen, rätt nöjd med det livsverk som han har presterat. Och att då så att säga, slänga det helt åt helvete. Att, men visst, han var värsta Djupa statengubben som hjälpte till att tippa rasmasser och så vidare. Ejå. Men man kan väl säga så här då. då att om nu han var med att tippa rasmassor och inte ville ha den här strukturen med djupa staten. Då är det väl inte säkert att alla rasmassorna och def alltså definitivt inte de vitala delarna av rasmassorna i på sjöbotten i Kina. Det behöver ju inte vara så. Han kan ju faktiskt ha tänkt till också i så fall. Så kan det ju vara. Och all den stund som frågan om 9-11 kommer upp, vilket då kanske inte behöver ligga så långt bort i tiden med avseende på hur utvecklingen ser ut just nu, inrikespolitiskt i USA. Ja, då kan man väl säga att de där rasmassorna var vara ganska bra att ha. Till exempel. Och så vidare, och så vidare. De här människorna som jobbar i de här miljöerna naturligtvis har varit så exponerade för det här, de har ju naturligtvis begripit att så fort vi blir obekväma så kommer vi att hamna under bussen. Så! Mm. Och för att undvika det så ser man ju till naturligtvis att skaffa sig hållhakar åt andra hållet. Så att inte det kan hända, för då drar det med sig en massa annat skit. Helt enkelt. Men till slut blir det här så mycket så då håller inte strukturen ihop som sådan längre. Och Rudy Giuliani kan vi nog räkna med att få se rätt mycket under de kommande veckorna i de här sammanhangen. Och antingen snackar han ju bara skit och det gör Steve Bannon också. Eller också så har de faktiskt en hel del att säga. Rick Grenell kommer vi naturligtvis att få se en massa av också i det här. Och det kommer att bli mycket gråt, tandagnisslan, ja, krokodiltårar från de säga, som är de stora förlorarna på att ljuset från verkligheten belyser det här. Så är det. Och där är ju då naturligtvis inte svenska medier och svenska politiker och det svenska etablissemanget De är inte de minst delaktiga i det här. Absolut inte. Och eh, Ja, det är väl så att de här rättsliga processerna, de har ju redan startat, som startades tidigt. Och som Steve säger så är det ju så att ta det lugnt. Det ligger redan i domstolar det här. Och man kan väl också någonstans tänka sig, eller se det som att, att inte svenska medier följer upp de här så att säga, anklagelserna det allra minsta. Alltså, det, alltså antingen det gäller då döda som har röstat eller om det har varit de här valsedlarna som har så att säga, tekniskt sett säkerställts eller om det har varit eh, röstlängderna då det är fler röster än vad som var möjligt och så vidare. Och så här. Alltså att man inte följer upp en enda, alltså noll, noll, ja. ingenting av det. Men borde inte det egentligen vara, det, det, det är ju anmärkningsvärt, inte någonting av de här argumenten eller då så att säga anklagelserna som Trump-administrationen riktar mot den här valprocessen, är de inte ens värda att ta på allvar? Och, och sen kommer ju naturligtvis en sån här, som Keith Olberman där, att eh, säga då att ikväll så måste den amerikanska presidenten säga, frihetsberövas. och, och Ja, och så ljuset av Kamala Harris frånvaro då och sen så allting man Lägger man ihop alla de här delarna då, då, ja, det är svårt att få det här till någonting annat än att nu är det rätt så stor desperation inom den djupa staten och inom de här leden. Faktiskt. Och stridsängsten är ju naturligtvis, ja, och han är ju bara ett exempel. Det finns ju ingen i det politiska de politiska valen i Sverige med röst borttappade poströster och sådana här grejer, de är naturligtvis vad de är. Och de är inte en millimeter bättre. Absolut inte. Det är bara frågan om hur mycket värre det är. Helt enkelt. Det har aldrig varit något annat. Det har inte ens varit frågan om det. Men vi har ju en... Vi har ju demokrati öppen också dessutom. Och ja, det är väl liksom, det är så fel det bara kan bli. Och när då Nancy Pelosi, ovanpå de här grejerna då, Nancy Pelosi, hon drar till på ett annat sätt som är också helt märkligt. Hon börjar fira, just sådana här för Joe Biden. Alltså, president, vinst i presidentvalet. Det är lite fel alltså. Det är konstigt helt enkelt. Det är over the top. Det är märkligt. Och det är möjligt att Nancy har spelat sin roll i en pjäs som är ägnad att skapa intrycket av att hon är någonting annat än vad hon är. Men det där var inget bra alltså. Det är mycket, mycket, mycket märkligt. Helt säkert är det så. Och eh, det här är lika uppenbart nu som ja, gud vet vad. Liksom. Såklart, Joe Biden, han kommer behålla amerikanska militära reguljära förband i Syrien för att motverka Ryssland. Mm. Ja, men då så. Då vet vi ju det. Och, eh, men om man är en enda millimeter insatt i situationen i Mellanöstern. Angående vem som har finansierat vilka krafter. Och hur det har gått till. Ja, då blir det ju bara vad det blir där här. Helt enkelt. Det är inte svårare än så nu. Det är uppenbart helt enkelt. Och eh, Naturligtvis är det bra att han säger som han gör då, för det blir ja, ännu mer uppenbart bara. Precis som när Nancy Pelosi firar fira presidentvalsvinsten innan det är klart. Men, alltså, ja Borde inte kanske den för säkerhet, om, det, om man nu ändå är ut och säger att Trumpanhängarna kommer ställa till våld om de förlorar. Han kommer aldrig lämna ifrån sig makten. Men det, alla svenska medier har varit i farten och sagt det. Och då borde kan man ju tänka sig så här. Någonstans borde de ju i det här. Om man nu tycker att det är så att han inte kommer lämna ifrån sig makten. Borde det inte åtminstone lite klädsamt att, så att säga, bemöta de argument han kommer med? Och säga nej, bara för att den där var född 1823, som röstade nu, så betyder inte det att hon var död. Man får ju säga någonting i alla fall. Men nu säger man ingenting. Och det här, den här tystnaden, den så att säga, talar inte till den sidans fromma, trovärdighetsmässigt om vi säger som så. Faktiskt. Det är ju rätt uppenbart att det är ovanligt med människor som är sådär 200 år gamla och så. Det är ovanligt än man tror i alla fall. Och då kan man väl kanske ta det som intäkt för att läget är nog ganska allvarligt. Så att säga med stressboslaget. då. När man inte ens väljer att bemöta det här. Man gör inte ens ett försök då till det här. Och man istället då börjar man då gaffla om här hemma då till exempel, man försöker ju fortfarande det här med ekonomin, men som sagt, ekonomin är vad den är och det har sin givna grund, den här givna grunden, den, beror, eller, den utgör av det här, utgörs av det här betalningsmedlet, då det allmänna betalningsmedlet, vars principvärde består av enskilt kontrollerad räntebelastad skuld. Och det skapar ett ovillkorligt tillväxtkrav som ja, blir exponentiellt då med tiden och, och den här räntekostnaden som skapas, ackumuleras då i systemet blir till slut ohanterlig. Så, så alla pengar går åt till att få betala för tidigare skulders räntekostnad. Det är inte, det är bara några rader man behöver komma ihåg och så. Och jag tror ni har hört mig säga det förut. Och eh, ja, som sagt, det är många amerikaner som eh, är rätt så upprörda naturligtvis och känslostyrda och tycker att det är för jävligt hit och dit. Men återigen, det är inte läge att gå ut på gatorna och göra det här till någon ja, jävla streetfight historia. Det kommer inte leda till någonting alltså. Det är helt fel. Att försöka destabilisera samhället nu, som vi börjar se tendenser av här i Sverige, från myndigheternas sida, det är vad man kan kalla för det oskickligt helt enkelt. Och moraliskt motbjudande faktiskt. Helt säkert. Och eh, det är många, många, många saker som knyter ihop, knyter ihop sig med varann i det här. Vi har pratat om det många gånger. Det gäller att se det här i steg, i sekvenser. Och ur många parallella perspektiv och till slut kommer allting bli som en stor boll. Och det är ett tillfälle i jordens historia som vi faktiskt... Ja, det är fantastiskt att få uppleva det. Det måste man ju säga. Och eh, många, många, många människor kommer ju tycka att det här är skitjobbigt. Så är det ju och Nu är det bättre att sträcka ut en hand. och Speciellt för ert vidkommande som tittar på det här. Så är det ju faktiskt så här att det är ju de flesta människor som ni känner och träffas och umgås med. De eh, förstår ju mindre om det här än vad ni själva gör. och Då gäller det ju det här med att ledare skapar ledare. Fyll i, knuffa på lite hjälp i ryggen. Ja, kan det inte vara så här? Titta där borta. Men om det där sitter ihop med det där, borde det inte sitta ihop med det här, här då också? Ja, det är samma gubbar liksom. De har ju samma driv liksom. Ja, Egennytta och så vidare. Ja, och sen gör du det här så tydligt det går. Det är, då går det snabbare helt enkelt. Och nu speciellt då när det här börjar få... Nu kommer det ju vara många som kliver över och säger vad var det jag sa, men låt det vara så. Det är bättre att ha dem med sig så. Låt dem ljuga lite för sig själva en stund. Det spelar ingen roll. Så. Låt dem kliva över på det viset. Det är helt okej. Okay. Det är bättre att verkligheten råder än att den här lögnen lever kvar. Så är det. Tänk på det lite nu. Eh, ja, vi har ju ett litet event på gång. Och, eh, ja. Kontakta Sofia Sjöberg på Mess angående den frågan. I den mån ni har intresse och plats finns. En kulturbegivenhet heter det, för det får man ha. Och ja, vad ska man säga? När de här Black Lives Matter och de här börjar hota nu då. Ja, då är det väl som det är helt enkelt. Det är ju inte heller något tecken på att man är jätte förvissad om att det här blir så jävla bra. För det kommer inte bli något bra för de här strukturerna som har så att säga ägnat sig åt destabilisering på och yrkesvägnar då. då. Och eh, sen kommer vi tillbaka till det här gamla vanliga, telekominfrastruktur. Det är ju en sån sak som det då, moderna kriget består av till 80 procent då och där kan vi ju bara konstatera nu att eh, Kina börjar hota Sverige och det är väl inte sådär jättekonstigt. Faktiskt. Och, eh, och så ska det ju vara. Såklart. Kopplingarna mellan Kina och Sverige tror jag vi har pratat om många gånger. Helt enkelt. Och Ja, kineserna är ju inte sådär supernöjda då, nu säger de. Men de förstår ju det här på ett helt annat sätt än vad de flesta svenskar förstår att de förstår. Så de spelar ju det här som man spelar schack helt enkelt. Man håller god, min i elak spel, ibland, ibland så slår man på trumman, ibland gör man ingenting och så vidare. den diplomatiska situationen är skitdålig och eh, ja, så måste det vara helt enkelt. Och den kommer inte att bli bättre. Nu är man inställd då på Eriksson och eh, det var inte så där så vi svimma av överraskning när man talar om det öppet då. Jag tror att vi har nämnt det här vid något enstaka tillfälle. Helt enkelt. Och eh, ja, man, man får nästan vara lite svensk om man inte har börjat begripa det där med telekommunen. Tengil däremot, han tycker att vi ska stänga ner den sociala delen av livet i förmån för att eh, ja, vara hård mot kronviruset. Ja, det kan man ju säga. Man kan säga också här också, man ska vara lite komisk så där med ultraviolett ljus. Och så som Donald Trump sa att man skulle få bort viruset med det. Och, ja, och så vidare. Man skulle komma till rätta med den här smittan på det viset. Och sen kan man ju koppla ihop det med en elefant i rummet som i närheten av Boris Johnson på en teckning. Och, eh, nu är det alltså de sociala normerna och så att säga familje, kärnfamiljen som ska skrotas med hjälp av coronan också. Sverige ska bestå av ett gäng vinddrivna själar som är materialistiskt orienterade, som ja, gynnar då de intressen som kontrollerar och styr allting. Och, eh, Ja, det där är en ganska illa jordplan plan helt enkelt. Det där kommer aldrig att fungera någonsin, inte ens på svenskar. Helt enkelt. Ett liv utan känslor, det blir ett meningslöst liv. Kort sagt. Så är det. Och eh, Nu vet inte jag vad som är så att säga, eller vad som är det socialpsykologiska problemet med på det sättet. Man får ju bara intryck av vad han så att säga, ger uttryck för. Och eh, det, är klart att det är ju inget sånt där positivt intryck naturligtvis inte. Men man, någonstans tänker man väl ändå att han kan inte riktigt vara så där jävla tappad. Det är svårt att vara så där alltså. Då han skulle nästan vara institutionaliserad i så fall. Men men det får vara som det är. Det är ja en stackare helt enkelt. Det är väl bara att konstatera det. Och eh, Norge, Erna Solberg, hon är väl i, kanske inte sådär äh, jätte, jätte mycket bättre än vad Tengil är då. Och eh, nu ska man då begränsa sociala kontakter. Ja, men då kan vi stänga av allting och alla kan låsa in sig vid varsitt litet rum då. Så kan vi ha liksom sugrör in där. Då kan vi sitta där och vänta. Och, och, så kan vi vänta då. och Så kan vi vänta igen. Så kan vi vänta. Men frågan är väl då kanske som folk måste vara, vad är det vi ska vänta på liksom? Vad är det vi ska vänta på? Att det hemska viruset är borta. Men det hemska viruset kommer ju så fort tidningarna talar om det. Det är ju bara då också. Det är ju liksom tidnings eller mediaorienterat det här viruset. Så det är värst många som har så att säga, lidit virologisk skada på det sättet. Det, det är, ju, är ju alla överens om att det, det är ju inte så farligt precis. Ja. Men nu ska vi ändå sitta då isolerade i varsitt, varsin virussäker kista då. Någonstans måste befolkningen nu resa sig upp i det här och säga att det är nog nu. På det sättet. Det går inte att, så att säga, köpa det här hur länge som helst. Det blir mer och mer restriktioner. Ja, men det är klart att om man stänger ner nu så blir allting fattigt. Ekonomin rasar ju ännu snabbare då naturligtvis. Ja. Och, och det är klart att om det då blir mycket nedstängningar här nu, då blir det drakoniska försämringar i, i ekonomin, vilket i sin tur får till konsekvens att, så att säga, den sociala situationen i landet eller det sociala klimatet kommer att försämras. Vilket i sin tur bäddar för införandet av mer repressiva åtgärder för att hålla ordning på den här befolkningen som har hamnat i en situation som man själv har skapat då från den djupa statens sida. Genom det här, eller den här kallanka teatern Och, och det, det här är inte liksom skitsvårt. Det är skitlätt, är vad det är. Och det kan alla det här. Men vi får inte fastna för mycket i de här, liksom, alltså säga, virologiska utsvävningarna och, och så vidare. Så det har inte riktigt, riktigt med saken att göra. Det är som sagt, det är fler som dör av nedstängningarna och den ekonomiska utvecklingen än vad som dör av det här viruset i någon egentlig mening. Det är någonting man måste ta till sig. Och det är ju inte precis någonting som ja, är hemligt att det är så. Det, det är ju så. Det står ju överallt, det står ju inte tvärtom alltså. Men eh, hur som helst, det är, vi måste prata om kakel alltså. Det är ju så att vi har ju myntat det där begreppet med full fart in i kaklet här och ja, kakelforskningsinstitut alltså allting då. Och nu är jag inte Werner i farten alltså. I jävlar alltså! och eh, ja det är konspirationsteoretikern Donald Trump hävdar nu, då han ser ut att förlora makten, att det håller på att stjäla valet. Valet är ett bedrägeri. Han kräver att miljontals röster ska förklaras och att rösträkningen stoppas. Detta må vara chockande, eller chockerande, men det är helt väntat om man följt hans infekterade Twitterflöde. Trump äter konspirationsteorier till frukost, lunch och middag. Och han kommer att fortsätta att göra det. Ända in i kaklet. Okej. Okay. Ja, vad ska vi säga? Kent Werner, liksom. Eh, jag kan slå ett slag för det här med att ni kan titta på den filmen som vi gjorde när angående det här när Kent, ja Kent Värne stod där i riksdagens frågestund eller på TV2 då och regerade om mig. Och hur han förklarade då, jag såg på saker och ting och att jag förklarade då att gjort står sår och styrde Wallenberg när det faktiskt är tvärtom som jag säger. och Dessutom har jag skrivit det och, och han lägger upp den här skriften också. Och alla kan läsa det, men han säger ändå att det är tvärtom. Och då undrar ju vänner av Orden lite grann, så här, är han eh, riktigt riktig egentligen? Det är ytterligt svårt att se alltså. Och om nu Kent Werner säger som han gör här då då i den här situationen och så visar det sig då att till exempel de här röstsedlarna är inga äkta röstsedlar. Utan någonting som har tillförts. Man behöver inte ens be Kent Werner förklara hur det kommer sig att det kanske är 115 procents vålddeltagande. Det, det kommer han aldrig klara av, så det, det kan vi skita i. Men det här med att här, man ser en röstsedel som inte är en riktig röstsedel, det måste han i alla fall hålla med om att det är ju lite dumt. Det måste han kunna hålla med om faktiskt. Det där med att någon som är född 1823 röstar, det är inte säkert att han inte... Det, det är nog lite svårt också faktiskt. Det, så det ska vi inte... Och det här med deltagandet, alltså, valobservatörer inne på där rösterna räknas och, och, och så här, det, det, det kommer vi inte heller få honom att förstå. Sådär. Men man ska säga en, en rent faktiskt fysiskt felaktig valsedel, det måste han ju kunna förstå. Det här är inte den alltså, som det ska vara, det är något annat. Den har kommit, tillkommit här på något vis. Ja, Det, det var en sån, en sån grej. Men hur som helst, jag vet inte heller om man ska säga att det här är indicier längre. Lite grann är det ju så att de, det är ju mera omständigheter i sak, eller vad man nu ska kalla det för. Och Joe Biden har nu alltså blivit den mest populära. alltså Han har fått flest röster än någon amerikansk president under USAs historia. och Någonstans här nu så måste man faktiskt tänka efter. Är det här riktigt, riktigt rimligt? Han har fått fler än vad Barack Obama fick. det är Gyllene läge för Biden just nu i Svenska Dagbladet. Pass, säger vi. Det är inte sådär jättemycket att säga. Vi kan ju diskutera de här faktiska sakerna istället. Då. Så de här angreppen finns. Man säger det här, den här kritiken finns mot valet. Och de här, de här förhållandena förefaller värda att ifrågasätta. I vart fall kontrollera huruvida det är riktigt eller inte med de här påståendena. Det är ju det minsta, som sagt. Är det så att Joe Biden har flest röster och det inte har förekommit valfusk? Ja, men då är det bara att slå ihop klackarna rakt av för Donald Trump. Tacka för sig och köra på till januari när Joe Biden ska tillträda. Och han tillträder under de former som gäller för då till exempel FBI, eller senaten, eller kongressen och högsta domstolen. Det är inte mer än så. Och Det spelar ingen som helst roll egentligen. Det finns, som Stibano säger, det finns hur många vägar som helst att hantera det här på. Genom. Det är bara så. Och eh, ja, sen kan man ju säga så här att de moraliska tvivelaktigheterna, tvivelaktigheterna kring Joe Biden gör väl kanske att, ja, det är inte orimligt att han faktiskt har, så att säga, ägnat sig åt lite affärsuppgörelser mm. <tryckligt> angående sin egen framtid. Han tycker väl att han är så ung så han behöver det då. Och eh, det finns egentligen ingen anledning att gå i polemik om de där sakerna. De där sakerna måste lösas på det sättet så att det här är rättssäkert. Och det här kommer naturligtvis att färga av sig på Sverige. Och man kan ju säga så här att det här politiska etablissemanget eller horhuset och som de... Vi ser ju inte så mycket av dem nu va? i det här. Vad kan det bero på? <laughs> Vad kan det bero på? Eh, ser vi någon som kritiserar liksom, och sådär? Och, nej. Jo, men vi håller på Donald Trump. Liksom. Vi nominerade ju honom till, till Nobels fredspris. Liksom. Han är säkert jävligt intresserad av just Nobel. Det är han kanske intresserad av Nobel på det sättet, men det finns en annan bakgrund till det i så fall. Ja. Men man ser inte så mycket av det. Om Donald Trump anför det här med att han tror att det är fusk, ja, då är det väl det minsta man kan säga då att ja, ja, det bör ju i alla fall utredas. Och rösterna bör räknas om och man bör fastställa att det är då riktiga röster och riktiga röstlängder i det här. Att det inte finns folk från 1823 som röstar. Det bör man ju åtminstone göra då. Men vi ser inte riktigt svenska politiker på den banan av någon anledning. Och det kanske säger vad som behöver sägas om så att säga, svenska politikers lämplighet överlag. Och sen när man har de här diskussionerna med olika människor så kan man konstatera också då att ja, alltså, de, de fattar nog inte. Nej, kanske de inte gör. Eller också fattar de. Och Resultatet blir tydligen detsamma då. Med andra ord, de är fullkomligt olämpliga rakt av och ingenting annat. Det är bara så. Naturligtvis har en befolkning den ledning den förtjänar. Har vi en befolkning som vill tjäna pengar, då ska vi nog inte hoppas på att vi får en ledning som vill allas bästa. Det verkar konstigt om ledningen kommer ur befolkningen. Eller? Ja, och eh, ja, det är väl så att här har vi inte heller någon sån här jättebra koll på valen på det sättet. Det är ju vad man ska kalla för, liksom det är ju en jävla kalanka följetong och ingenting annat. Och eh, en detalj som kom upp i häromdagen då, eller igår, på RT, det var att eh, det var några som hade plockat radioaktiva champinjoner i Tjernobyl. Och de här inspelen, så att säga, opinionsbildningsmässiga inspelen som började dyka upp hela tiden. Tjernobyl är ju då, så att säga, som alla vet nu, i alla fall så var det ju en svensk produktion mer eller mindre den här som gick på, om det var, ja det var inte Netflix så Ja, det spelar ingen roll. HBO kanske vad. Och eh, den här, och det var ju en rollbesättning som var svensk till stora delar också. Och radioaktiviteten den flög ju, oj gjorde den flög upp till, ja, norr om Södertörn kan man säga, upp till Gävle trakten, där var det som värst liksom. Och, ja, jag minns mormor. Hon hade ju fräck som hon var då naturligtvis. Och tyckte ju myndigheten var kanske inte alltid så där jättemycket att lita på. Och, och hon var ju fin i kanten och så in i helvete. Och, men ja, en älgstek kunde man ju offra tyckte hon. Så alltså, hon skickade in två älgstekar på analys. För att mäta vecquerel. Och det var ju mer då i den gamla älgsteken då som när jag kom tillbaka och, och sen var det färdig trott på, på de sagorna också i den delen. Och eh, det var ju en massa mediala krafter i rörelse kring det här. Och, eh, men de som i alla fall tjänade nyttan på det här då, då. Det var det företag som levererade uranet till kärnkraftverken i Ukraina. Och eh, det är någonting som heter Westing, ABB Westinghouse. Och, Ja, ABB. Westinghouse, ja. Och ja, det är väl som det är då. då. Eller vad ska vi säga? Det är ju som sagt follow the... Och, men ja, naturligtvis måste det ju till lite, så att säga, kraftförsörjningsgrejer då, då. Nätet där till det måste till då. Ja, då passar det ju bra att det är så kompatibelt då med det andra telefonföretaget. Så, och så är vi där igen då då ja, Någon tjänade ju på det. Och Det är ju märkligt då att det alltid är de här samma bolagsintressena som kommer in då. En annan gammal käpphäst. Det är en sån här... ja, inflare på latin, då inflöde. Och ja... En blöt trottoar är inte ett regn. En blöt trottoar är en möjlig konsekvens av ett regn. Inflation är inte prishöjning. Prishöjning är en möjlig konsekvens av inflation. Det här är väldigt svåra frågor faktiskt. Det, det är omöjligt. Man måste ju lägga massor av mål på universitetet för att kunna förstå det där såklart. Och, eh, det har nu kommit fram till det är nämligen enda slutsatsen. Det är därför man vet liksom att det är målraka här nu helt enkelt. De ställer helt enkelt frågan, vad vet vi egentligen om eh, inflation? Ja. Oh, det är dags att ifrågasätta antagen bakom penningpolitiken. Alltså, man tror fan inte det är sant alltså. Det är en skock jävla åsner, alltså. Det är verkligen så. Pilsnerfilmsmarodören där alltså. Det, alltså, det är helt säkert att Riksbanken har den ledning det förtjänar. Alltså, inte ens, alltså, det går inte ens att hitta på den här skiten. Alltså. Det är klart han ser ut sådär. Den värsta pilsnerfilmsdåren i svensk historia, Åsanisse Mhm, liksom. mm. Det är klart gubben ser ut som Åsanisse. Det är ju såklart. Chamon och estradör, säger han själv. Ja, skådis. Skådis. Mm. Det är klart han ska se ut som en sån här. Och han ser väl ut ungefär ja, som den ledare det här landet förtjänar att ha i de där sammanhangen. Inte ens det är ju fel. Det är bara att det är så pinsamt. När det är ändå, alltså redan där, bara, bara utseendet får att att misstänker att, men är det här på allvar liksom? Och då sitter han dessutom som, ja ordförande för Gud och ja, Gud var var hur många olika positioner inom det internationella penningväsendet. Är det en, är det en slump bara det här? Nej, det är det faktiskt inte. Det får ju vara någon måtta här nu. Och ja, det är väl en tråkig historia där att CIA kan hacka valet och det har man naturligtvis gjort också. Man har naturligtvis låtit det här ske från Trump-administrationens sida för att, så att säga, konstatera hur utbrett och vilka som är inblandade och så, vidare och så vidare. så Givetvis är det så, inte på något annat sätt. Och eh, Det är väl eh, typiskt det här att när Donald Trump håller det här talet i ja, natt och angående det här eller igår kväll kanske det var. Ja, spelar roll. Eh, mindre än 24 timmar sedan då. I alla fall. Att han eh, ja, tar upp det här med valfusket och ja, så att säga vilken signifikans det har ur olika perspektiv. Och så vidare. Att de här stora medierna klipper det. Rakt av. De är inte heller intresserade av att, så att säga, ett klarläggande av den verkliga rättsliga grunden till valresultatet. Vilket kanske säger en del i, eller del som förklaring till varför Donald Trump säger att inom sex år är ni borta. Vi kan väl säga så här att skulle det visa sig nu att det finns en massa falska röstsedlar bland de här poströsterna så är det nog ingenting som ökar förtroendet för de medier som klipper det här talet. Man skulle nästan kunna säga så här att de i någon mån har bidragit till att vilseleda den amerikanska och internationella allmänheten. Det skulle man kunna säga, utan att behöva stamma det allra minsta, faktiskt. Det är ju någonting kanske att tänka på. Och eh, svenska medier är naturligtvis med sin, så säga, sitt ställningstagande ett, ja, i någon form av särart i de här sa, ja, sammanhangen då. Och eh, ja, det är väl, eh, alla tänker inte gå till botten med den här skutan. Det är uppenbart, det finns många demokrater som tycker att det här är bara skit och det är elände. Och de vill kanske till och med ha kvar sitt demokratiska parti. Och eh, visst, fine. Men eh, ja, korruption är korruption så att säga. Och omoralsbeteende, beteende, ja det är vad det är. Och eh, man börjar då nu att kriga för att Nancy Pelosi och det här gänget, Ja, Jacques Schumer och så vidare, måste på något vis avlägsna ur den här, så här partikroppen. Och det är naturligtvis, och att det kommer nu då när... Man kan säga så här att utifrån sett så, så kan man ju tycka då så här, men titta här nu vinner den demokratiske presidentkandidaten och, och det första som ett stort antal av demokraterna börjar hålla på med, det är att de skiter i om Joe Biden vinner. De börjar istället skrika på att vi måste bli av med Nancy Pelosi och Chuck Schumer och men inte det är en konstig reaktion? Det verkar väl liksom... Nu blir han president, ska allt lösa sig. Det är ju inte sådär, så. Nej. Inte ens de själva alltså. Inte ens de själva. Och eh, det är naturligtvis jättetråkigt då sådär att... Eh, ja. Att det här med att rösta på det här, de här partierna, det blir ju lite sådär alltså. Och det, det är ju klart att när... Och, ja, det, det, är, det finns hur många mätsätt som helst som man ja, så korstabulerar. Eller, man, man kan konstatera så här att eh, det är så många olika parametrar som pekar in på samma sak. Om man tittar till exempel på hur röstningarna till Senaten har fallit ut i förhållande till partierna och så vidare. Då ja, kan, man, kan man väl säga så här att när det är skillnader mellan republikaner och demokrater. så När man börjar särskåda så att säga, statistiken i det här så kan man konstatera i alla fall att det är helt otroligt märkligt det här valresultatet. Helt otroligt märkligt är det. Och det man nu så att säga, förespeglar ska gälla för att vara ett valresultat, men som inte kommer att bli ett valresultat i längden när det här utsätts för en närmare granskning. Helt säkert. Och att då Steve Bannon börjar snacka om att vi ska eller de ska sätta upp Huvuden på pålar, då blir han ju avstängd direkt. Men, då kan man säga så här också. Det var väl ingen som egentligen trodde att Steve menade det, att de skulle hugga huvudet av någon på det sättet. Det tror jag inte. Och eh, det är ju lite barnsligt att säga att man tror det faktiskt, helt enkelt. Men, Visst, det finns en poäng med att säga att man kan inte låta saker och ting gå hur långt som helst heller. Så är det ju också. Men det är i alla fall inte så att det är någon, stö någon större allvar bakom det uttalandet. Det kan nog vem som helst egentligen förstå. Vad som däremot är lite anmärkningsvärt är att just på grund av det här uttalandet så blir han avstängd från ett antal YouTube och Twitter och vad det är. Facebook kanske. Och eh, det och sin sida är ju ur perspektivet av att Department of Homeland Security säger till Twitter att ni är ett nationellt säkerhetsproblem när ni så att säga begränsar det politiska utrymmet. Man kan väl nästan säga så här också. Nu blev det en större anledning för Department of Homeland Security att börja prata tvångsåtgärder med nätjättarna. Helt säkert, så är det så. Och eh, det är väl eh, mycket val och det kommer väl vara mycket val och det går alltså ut på att exponera krafterna bakom det här. Och man har gjort en rigorös planering eller också är man helt ute och cyklar från Trump-administrationens sida. Det är det ena eller andra, inte svårare än så. Och... Eh, ja, när Donald Trump säger att han tänker dra det här till Högsta domstolen så får man väl kanske tänka sig att man får ta honom på orden i så måtte. Och ja, det är nog inte så många demokrater inom några dagar som vill stå bakom de här intressena som har ställt till den här situationen. Det är nog klädsamt att inte bli identifierad som någon som tillhör den skateringen. helt enkelt. Här i Sverige finns det väl inte så mycket. Här har vi då kakeltängel och gänget alltså. Och eh, ja, det är ju som det är. Vi har ju vad vi förtjänar naturligtvis. Och eh, det åker fast då. Sådana här post och men liksom, amerikanska postverket i det, alla fall. Åker fast då för att, och, ja, så att säga, ha fifflat med poströsterna. Och det är ju vad det är, alltså. Det är inte heller... Och om det nu finns... Det finns, hur, alltså det finns massor med olika sätt de har fuskat på i det här. Ja, då är det ju så. Och när man då från svensk sida då står och skriker att, att Donald Trump vägrar att acceptera det demokratiska, den demokratiska processen. Då får man nästan lust att ställa frågan, du menar det demokratiska partiets process för att påverka val på ett sätt som inte folk förstår och vet om? Är det det du menar? Det är det den demokratiska processen är eller? Nej, så är det inte den här. Ja, nej, men så får man inte hålla på och vara naturligtvis inte. Ska inte vara elak. Men eh, hur som helst, det är givet vad det här blir för någonting med tiden och eh, man avvaktar situationen i i England såklart och det beror på att underrättelsetjänstkollektivet ser ut som det gör fortfarande med Five Eyes och sådana här delar. Och det här måste så att säga, någonstans måste man ta ett stort steg också. Och därför är det väl praktiskt nu att de här Brexit-förhandlingarna tar ett par, tre dagars paus sådär, ungefär bort till söndag. Och, eh, jaha då. Eh, det är väl ganska så... Typiskt då i de här sammanhangen att eh, Security Exchange Committee, då, de här som inte tycker att man ska hålla på och tvätta pengar om man är svensk bank och, och, och så. Och inte hålla på med mutor om man är ett telefonbolag som är ett nationellt säkerhetsintresse för den amerikanska staten. och eh, ja... I alla fall så SEC och, och Department of Justice, alltså justitiedepartementet, har ju då börjat syna Pfizers kinesiska verksamhet. Det här är ju ingenting som är okänt för Xi Jinping. Det, det måste man förstå nu alltså. Han vet att de har mutat kineser. Ja. Och Han vet att den djupa staten växer på det sättet. Han är inte dum i huvudet. Det är helt säkert. Helt säkert. Och att det kommer, det här utspelet kommer just nu. Det är ingen tillfällighet. Det är klart att de ska göra det. Department of Justice, alltså det är William Barr alltså, vi snackar om. Ingen annan. Det är han som är justitieminister. Så. Så att det kommer nu, det är bara som det är, helt enkelt. Och eh, det här är inte bra för djupa staten. Här hemma har vi då den här, ja, Tomhylsan 2 där, Rultqvist. Han eh, är ju en stor militärstrateg, som Tomhylsan är, vapenvägrare alltså. Och eh, ja, haverikommissionen kommer att ha full access till informationen angående Estonia. Ja, ja. Eh, en sammanfattning på det är väl det här ungefär att, eh, som sagt, fåtal är och det är Stockholms byråkrater som inte har sett en oberoende utredning som redovisas på kanslisvenska enligt sina utredningsdirektiv, skulle vi väl kunna säga då. Alla har hört en svensk byråkrat eller politiker säga jag emotser den oberoende utredningen. Ja, Hirschfeldt han skrev att den här utredningen på Estonia den var grannlaga -gjord. Ja, Det är därför vi står här nu, rätt många år senare. Det är därför, eller? För det var så jävla bra. Ja, Hultqvist han slingrar på. Som det moraliskt Förkrymta kräk han är. Det är ju sådär alltså. Ja, nej, men det är i princip bara att skratta åt. De kommer att sprattla på en stund till. Det är som Kör liksom... Det finns inget annat i det här landet, så det är bara att stå på i den ändan. Det finns ingen politiker i riksdagen som är värd namnet i någon verklig mening överhuvudtaget. Det är samma jävla marionettorskar alltihopa. De, ja, helt enkelt, de har inte klarat så mycket motgångar här i världen. Det är bara så. Och eh, det är väl lite sådär typiskt nu när Stibannon säger att eh, det finns ju många sätt som helst att lösa det här på. Ja, det gör det faktiskt. Och det här kommer att bli bra. Det är helt säkert. Och eh, när man börjar få sådana här eh, nödrop då från Palmecenter då, då sådär. Om att eh, ja, de auktoritära ledarna hotar, diskriminerar och förtrycker då. Donald Trump är en sån, Vladimir Putin är en sån, Recep Tayyip Erdogan är en sån, Xi Jinping är en sån. Mm. Joe Biden är en bra människa och Hillary Clinton är också en bra människa. Mm. Ja, men fine. Eh, vi får se hur det är med den saken i verkligheten helt enkelt. Det är vad det här kommer komma fram till. Och det säger väl kanske någonting om vad ja, Olof Palme-centret har pysslat med. Och Olof Palme för all del i yngre upplaga i vart fall, också har varit med och håller på med för någonting. Det är som sagt mycket som står på spel och eh, ja, det borde väl kanske vara så att poströsterna borde kunna spela någon liten roll. I alla fall att någon borde kanske intressera sig för dem då. Att det här blir någon form av rätsida på det här då. Men nej, det är inte så intressant kort sagt. Och Vladimir Putin är då jättesjuk och döende då, säger då eller så säger engelska medier. Och ja, Kreml säger att ja, de hallucinerar mer eller mindre. Det är bara så alltså. Ja. Så långt är det har gått Så att ja, det finns ingenting kvar att säga i den delen. Och då för att sy ihop det här då på slutet så naturligtvis i Dagens Industri idag, terrordåd befaras i Sverige. Polisen höjer beredskapen. Coronan kommer alltså inte att räcka till för att låsa ner det här. Vi måste ha någon rejäl historia istället, Det vill säga landet hotas av terrorism. Företrädesvis Malmö, Göteborg och Stockholm då naturligtvis. Ja, vad ska man säga? Det kom ju jävligt oväntat. Vi såg den aldrig komma. Gud alltså! De här jävla lökarna som håller på, alltså, de har inte ens fantasi till någonting. De kör samma sak om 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 igen. Det spelar ingen roll hur dåligt det går. De kör det de kan. Och, och sen är det, ja, sen är det så bara liksom. Och eh, det är väl inte mycket att orda om då. Och när en svensk ordförande lämnar den här danska telejätten då då. Så ska han ägna sig åt det här med västa Så jag tror vi tar en, en liksom vi slår slag för det här med vindkraften också. För det visar sig att man... Eller sägs vara så att de här vindkraftsnurrorna från Vestas, de innehåller fler komponenter som man kanske inte tänkte på att de skulle egentligen borde innehålla. Det sägs så i alla fall. Och vi är jättetacksamma om ni kollar lite vad de här Vestas-verksamheterna eller Vestas-vindkraftverken egentligen, hur är det med den där saken? Det är vi intresserade av att veta, utan att behöva åka ut i skogen och titta. så. Men Om någon vet det så vore vi tacksamma om ni kunde lägga en kommentar om det till exempel. Och eh, naturligtvis, en sån här kille då, den här vdn då, han är då i skiten upp till öronsnibbarna helt enkelt. Det är väl inte mycket mer att säga i så mått då. Och med det sagt då så får vi väl se dagen som tämligen avklarad och vi är som sagt djupt tacksamma för att ni lägger energi på att ta till er den här typen av information, att ni ber era vänner prenumerera på Youtube-kanalen och dela de här klippen, att ni skänker gåvor och bidrag på Swish och Patreon är vi givetvis väldigt tacksamma för och att ni följer karlnorberg.se för fördjupningar använd sökrutan. Med det sagt så tror jag vi återkommer i ämnet det amerikanska valet under helgen. Ja, kan inte föreställa mig att alla de här grejerna bara passerar obemärkt som det är nu. Det tror inte jag på. Eller vi på, helt enkelt. Okej, med det då så säger vi en eh, trevlig helg. Ni är världens jävla bästa publik på nätet, garanterat.